Det får jag hålla ut det fan som går alltså snart snudd på. Den här jävla tralla. Fy Fabian, vad vackert det var. Fast det är ju synd att det regnar som jag sa det förut. Har det inte regnat då har det varit... Fy fan, här vill jag bo alltså. Nu ska vi se hur vi ska göra här. Hålla ut och så måste man kolla så att det inte kommer. Men det är som kommer han får ju hamna i hans jävla bekymmer. Det är inte mitt egentligen. Här var de bara under räcken och grejer här ute. Fan, det gick och det tralla gick runt. Oj, kolla på att fallen... Där kan man duscha alltså. Oj, vad vackert. Det är vackert. Ja, det är vackert. Så är det. Spännande det. Ja, fan så kallat. Jag vet inte fan vad det är. Det är någonting som ska upplevas. Jag måste fan säga. Jag blir jävligt tjatig med det. Det är svårt att förklara sånt här. Fan, det ser ut. Man ska ju vara här. Tralla vägen. Han är bak i röven där och hänger med. Tralla, nu får jag möte frågan. Men någon jävla rövhåll. Nu kanske jag kan stanna här. För det var en ficka här då, vet du. Du stannar där, pappamar. Stanna där då, pappamar. Så. Kan jag gå mellan här, vet du? Det går nog fan bra. Och tar i så tar i och fastnar jag på dig så då blir din jävla liv repig. Så det är ju en ingen benefit. Nu ska jag snart lägga av mig. Nu börjar ju fan min jävla höger hand och gå. Nu ska jag köra runt här. Runt. Det syns i alla sådana speglar. Ja, bye. Där har vi... Min dusch. Tvätta håret. Dusch. Snacka om naturdusch. Fan, alltså. Aj. Oj. Köra bil, vet du vad det är? Det var ju det som var det primära idag. Jag ska bromsa som grej. Alltså, det är inte bara det här. Det här är inte bara. Ja, Vikafjellet, den var inte jävla dåligt alltså. Jag är inte nere riktigt ännu, men det är väl jävligt nära. Jag tror att vi gör så här, vi har en bro där nere, vi bryter på brua. Vi är fortfarande rörslare på här, så nu ska jag ner till Vinje här. Men du, det är ju... Ner, en fan, det är där borta i Vossdalen där borta, fan. Men det är bara några jävla gräsmattor och skidliftar och skit, det är skit. Skit, hotell och sånt. Nu har jag kommit ner till vägbommen, det brukar betyda att... Det är lite planar här nere. Du kan inte blåsa lika jävligt. Den jävla backen kan vara lite... Stänger här mycket på vintern. Så det gör det. Men det går bilar här. Så oftast när det är fint väder så går det bilar här. Kolla. Det är ju för fan. Norge, snö, skar, regn och snö. Om och sen. Nej, men det här räcker. Tack för mig, Vikafjället.